Kanske så satt Ture här i sin grotta och tänkte ut hur hans borg skulle se ut. Han gillade ju berg och grottor och han tänkte sig ju faktiskt att bli begravd just i en grotta också. Det var den här grottan som han hade låtit bygga, men som idag är igenmurad. Tur och Hilma Malmgren vilar dock på Östra kyrkogården då det redan på den tiden då Ture dog 1922 ansågs olämpligt med en privat klippgrav här. Det blev i alla fall en rätt ögonfallande gravsten för makarna Malmgren på Östra kyrkogården, även om det är bara är Tures bild som finns i relief på stenen. Området här det heter ju faktiskt Tureborg och när det gäller borgen så påbörjades bygget av denna 1899 och det skulle byggas på denna i mer än tio år, även om borgen nog aldrig blev riktigt färdig ändå. Det var ju inte ritningar som skulle styra bygget av denna borg. En borg med två stora hus omgivna av murar, palisader och torn och vi kan se hur borgen en gång såg ut på den här fina modellen som finns att se på Villa Elvkullen. I borgen fanns det även en riddarsal och en lönngång. En lönngång som dock inte ledde till Villa Elvkullen, vilket sägnen antyder, utan till en grotta i berget. En borg i nationalromantisk stil med ett 40 rum i. Det fanns även tavlor av Andersson, det fanns musikrum, men det fanns inget rinnande vatten, annat än fukten på väggarna i fängelsehålorna och inget riktigt kök. Det märks att borgherren Ture var en man av sin tid, som nog knappt ens hade varit i ett kök i hela sitt liv. Inspirationskällan till borgen den kom troligen från tyska medeltida borgar längs floden ren. Borgen var ju när den byggdes väl synlig över hela Uddevalla. Borgen invigdes vid pingsttid 1911. Ture undgick ju mycket för byggmästaren av idén, och det var han som skötte bygget av borgen, men det var dyrt att bygga borg och för att hålla nere kostnaderna genom att gamla timmerhus inne i Uddevalla köptes upp och revs och materialet användes till borgen. Ture var dock gammal när borgen blev verklighet och under sina sista år så kunde han inte ta sig upp till denna. Hustrun Hilma och slutade efter Tures död 1922 helt att bry sig om borgen och den hyrdes ut till olika personer och under andra världskriget förlades beredskapssoldater här och så småningom blev förfall och vandalism av borgen allt mer omfattande och borgen blev då en allt farligare plats att besöka. Kjell Stolt han köpte borgen för att riva den och ta hand om timret, men bara några dagar innan rivningen skulle ske så brann borgen den 26 november 1950. Branden förstörde ju borgen, men på samma gång förvandlade den också borgen till en sever ruin idag. Vilken syn över stan det måste ha varit när borgen brann. Det måste ha varit en apokalyptisk känsla att se borgen brinna, samtidigt som elden skingrade lite av novembermörkret. Idag har borgen efter många års förfall börjat få underhålla sällskapet Tureborgen. Det handlar om att få bort sly och stoppa förfallet av borgen, vilket är en välgärning för borgens bevarande för framtiden. Innan borgen byggdes så byggdes faktiskt ett annat hus i området av Ture Malmgren. Skall en borg byggas så måste det först byggas en jaktstuga, Fjällhyddan kallad, som blev makarna Malmgrens sommarstuga. Fjällhyddan uppfördes här i slutet av 1880-talet och det var ett mindre tvåvåningshus med syrenhäckar runt och som gräns mot världen fanns stenmurar av denna typ som ännu står här. Då på den tiden fanns det dock en tung järnport här i portalen. Paret Malmgren och även släktingar till dem hade huset som sommarstuga Senare så revs det för 50-60 år sedan, men kvar står detta valv och delar av husets grund. Synd att det inte kunde ha räddats som Villa älvkullen. Låt oss ta en av vägarna upp till borgruinen. Det fanns nämligen flera vägar upp till denna. Detta var nog mest en gångväg. Här finns en plats där Ture Malmgren skulle sitta och vila på väg upp till borgen. Vi passerar även två broar, varav den andra närmast borgen lär ha varit en vindbrygga intill vilken en träpalissad gick och här i hörnet skall ett torn ha funnits, genom vilket Ture kunde gå osedd in i borgen. Osedd för sina gäster, sin personal och sin vaktstyrka av borgen, allt för känslan av medeltid, som tur var noga med. Och Visst får vi en känsla av medeltid här i ruinen idag, men tänk vad mäktigt det måste ha varit vid Tures gästabud här i riddarsalen med facklor och helsteg gris och mjöd. Sedan uppskattar och inte alla gäster fuktiga gästrum och avsaknaden av rinnande vatten. Ture uppskattade dock avsaknaden av huggormar, som han var mycket rädd för. Det fanns ju en del huggorm på platsen, när man byggde borgen och Ture betalade varje borgarbetare en god belöning för varje död huggorm, som personen kunde visa upp. Och Det gjorde att en och annan borgarbetare tjänade en och annan extra slant under borgbyggandet. Tänk ändå utsikten från utsiktstornet är nog ändå rätt annorlunda nu mot på Ture Malmgrens tid och tänk om borgen hade blivit en form av pensionärsboende för detta journalister, som Ture drömde om att den en gång skulle bli. Denna ingång till borgen gick att nå med häst och vagn. Man kan från detta håll få en tydligare bild av borgens storlek. Det kan kosta en hel del att gå i borgen och bli borgens man. och det kostar även en hel del att bygga en borg, vilket inte bara Ture Malmgren fick erfara utan även författaren till romanen Ivanhoe, Walter Scott. Ett billigare alternativ till att bygga en borg är att bo på Tureborg och bor man på Tureborg, så kan det väl aldrig vara fel att ha en egen riddare i hallen. Jag har döpt honom till Ture.